Uppgift nummer 25, Veronica och Kevin står på en utsiktsplats cirka 200 meter över havsnivån och tittar på solen som går ner vid horisonten. Veronica påstår att horisonten ligger cirka 100 km bort. Kevin känner till en formel som man kan använda för att beräkna avståndet till horisonten. Om man befinner sig 7 meter över havet, över havsnivån, är det s kilometer till horisonten. Så alltså s är lika med roten ur 13 multiplicerat med 7. Stämmer Veronicas påstående? Motivera ditt svar med beräkningar. Så det betyder att vi skulle vi har ju 200 meter där. Vi har 200 meter där. Vad är det då? Över havsnivån. Så det är vår H. Så vi skriver H är lika med 200 meter. Och S är lika med roten ur 200, nej, 13. Varför försvinner allihopa? Roten ur 13 multiplicerar med 200. Så får vi, om vi ska ta fram min räknare där, så har vi roten ur, så ser jag den. Jag vet inte vilken min räknare som ni har, men den som jag har kan man göra på det här sättet. Så har jag, och sen parentes, 13 multiplicerat med 200. Så har jag 50,99, säger den ju. Ja, svaret är nej. Okej. Därför svaret är, frågan är om Veronicas påstående gäller. Vad säger Veronica? Veronica säger så här, Veronica påstår att horisonten ligger cirka kilometer bort. Men det sen du visar bara är ungefär 51 kilometer. Så nej, det stämmer inte. Enligt beräkningen.